Vi ska gå vidare och prata om det här, nämligen. Jag skulle säga nu ser jag Theodor Kallifatides. Du vill inte prata hundar, men det ska vi göra senare. Jag var lite vilse i pannkakan. Jag går ner till dig, Theodor. Tack ska ni ha. Tack, tack. Jag var vilse i pannkakan. Vi ska ju prata om kärlek och Grekland. Välkommen hit. Hej, tack, tack. Din fina bok med sina läppars svalka. Mm. Den handlar ju om Grekland. Det är nästan, tyckte jag, när jag läste det. Jag älskar ju Grekland, som jag ibland betraktar som mitt lite grann andra hemland. Så är det ju en väldigt bra historielektion också. Fast den är klädd i de dramatiska känslor som Greklands moderna historia innehåller. Men det är min avsikt, Malou. Det är ju... jag upplevde det nästan som också en plikt, inte bara min avsikt, utan en plikt att informera om allt det som detta land har råkat ut för, som mycket av det är glömt. Mm. Och bland annat det mest såriga i det hela är att Grekland har de senaste 70 åren av sin historia fyra gånger förlorat större delen av sin ungdom till emigration. Och det, när man talar om det landet, talas det aldrig hänsyn till detta faktum. Att för varje 20 år så har Grekland förlorat hälften av sin ungdom. Du menar att det är de som har givit sig av? Och antingen blivit dödade i krig eller också har de flytt därifrån. Ja, då, visst. Och alltså, de gamla blev kvar. Ja, denna blodförlusten, det har också inneburit att landet kan inte förnya sig. För de som blir kvar, det är de gamla. Mm. Men skulle du säga att det är bilden av Grekland idag, att man har tappat ett arv av, som inte går att ärva vidare? Utan nu sitter de gamla kvar. Det fanns ingen fortsättning riktigt. Det finns ett glapp. Det är precis så jag upplever att det är. Att den unga generationen har ingenting att få från det gamla, för att det gamla har ju störtat. Mm. Men om man tittar på hur du gör när du gör ditt romanbygge, så har du klätt det här i personer, och i det här fallet är det framförallt en kvinna som är huvudpersonen, som ju den här historien speglas ju genom, eller personifieras genom henne. Mm. Och då börjar den redan, för det är också det att det har svängt väldigt mycket vem man egentligen skulle hålla på och gå med. Om man blev byns fiende, bespottad, eller om man blev en hyllad person. Ja visst, nej, men det är klart. Och den historia som jag berättar är i hög grad dokumentär. För att en väninna till mig som är ikonografer i Stockholm, efter Georg Lind heter hon. Hon ärvde några dagböcker som hon lät mig läsa. Och det var dagböcker från hennes familj, i synnerhet från hennes mamma. Och det var de här allra flesta emigranterna som kom iväg redan efter andra världskrigets slut. Och när jag började läsa de här dagböckerna, som var mycket spännande och men lite svårlästa, då utspelade sig hela den här fantastiska historien av ett folk som med jämna mellanrum ger sig iväg någonstans. Efter andra världskriget, efter inbördeskriget, efter juntan och före juntan. Och alltså hela tiden ger vi oss iväg. Mm. Men om man går till den här byn där det tar sin början, så är det ju en solskenshistoria alldeles i början. För det här är en mamma och en pappa, och så är det huvudpersonen, en flicka som växer upp med sina föräldrar. Och hon, det är ju hennes föräldrar. Något annat kan hon inte se. Nej. Pappan är kommunist. Mm. Och har därmed också fienden naturligtvis. Mm. Och sen så börjar det hända saker som hon inte riktigt förstår vad det är. Men pappan förs bort och dödas. Ja, just det. Och när det tyska kompaniet marscherar in i byn 1941, då är hon nästan 8 år. Mm. Och en av de första sakerna som... hon märkt
märkte och även läsare märker det är att det här invasionen inte var ovälkommen från alla håll och kanter i Grekland. Det var många som såg i det här något bra, ja. Något positivt. Och många tyska soldaterna som tvättade av sig där dammet från väggen på i byns fontän. Och var unga vackra pojkar, ljust hår. Och, mm-hmm. Prästen i byn sa att de kan inte vara onda för djävulen när det inte är ljushårig och allt det där. Mm. Och sen händer det ena saken efter det andra. Hennes far avrättas. Den enda juden i byn och hans son avrättas. Två människor som hon älskade väldigt mycket för de var mycket nära vänner till hennes familj. Hennes mor. Hennes lärare. Just det. I första omgång. Och sen när befrielsen kommer så kommer partisanerna och de ska göra upp med alla de som har samarbetat eller i alla fall haft kontakt med ockupanten, med tyskarna. Mm. Och då rycker hennes mamma. Som blev kär i en sån där stilig soldat. Och, precis. Och det här, ja. Allt det här utspelas inför den här unga flickans ögon som hon inte riktigt kan förstå. Det är stor politisk drama egentligen. Absolut. Och det får sådana konsekvenser. Sen råkar hon ju själv ut för att hon blir ju bespottad. Och... Ja, men hon blir ju den tyska horans unge som är kvar i byn. Mm. Och alla känner sig fri att behandla henne som hon vill. Och som det ofta är i mina romaner. Alltså för mig att vara vacker är en tragisk omständighet i livet. Det förstår inte många när jag utan fastnar i det ytliga med skönheten. Men alltså den här vackra flickan, den här flickan på toppen av alla sina andra problem, hon är dessutom vacker. Mm. Och hon drar till sig allt. Men det onda ägget som man säger i Grekland, allt på något sätt. Alla har ett förhållande till hennes skönhet. Och det här våldtäkten som hon råkar ut för, som man senare i boken ska säga, det är någon slags hämnd för blott och bart för hennes skönhet. Mm. Hon provocerar genom att vara så vacker. Ja, det finns inget som är lika provocerande som en exceptionellt vacker människa i en miljö där de flesta ser ut som vanligt. Mm. Men det här är ett sår sen som hon bär med sig, men det blir också en drivkraft. Och vi får följa henne över till Australien. Hon hittar ju kärleken, måste man säga också. Jo, det gör hon. Och det tar hon också. Ja. Och sen så landar hon så småningom också i Sverige. Ja. Precis som du. Ja. Och man förstår alltid att det är det här som du ofta beskriver, att man har två länder, två kärlekar kanske till två länder också, som ibland, det blir ett vemod i det också, en sorg i det. Absolut. Som ju går igenom som ett stråk genom hela berättelsen. Absolut. Och sen i och med att hon kommer till Sverige ganska tidigt, det vill säga redan 62, så fick jag tillfälle att beskriva den allra tidigaste emigrationen i Sverige. Det har funnits naturligtvis andra mycket fina böcker om detta. Men det handlar om andra grupper. Och det finns en väldigt fin bok om italienarna i Sverige kring den tiden och så. Men nu kunde jag skriva om grekerna här. Grekerna var ju välkomna. Ja. De ansågs vara välkomna. Arbetsamma för vi behövde arbetskraft. Ja. Och det var ett helt annat Sverige då, än vad det är nu. Och inte minst kvinnorna, därför att det kom ju laster från Jugoslavien och Grekland med giftas vuxna flickor för att hela den här nya arbetskraften behövde också kamrater i livet. Och framförallt gav mig möjlighet att beskriva det här fantastiska som hände med Sverige under de här åren. Mm. Jag har ett minne av att, som jag också skriver i boken, alltså, hela landet tog ut steget samtidigt. Hela landet växlade i en annan växel.
Det första året gick man och det andra året sprang man. Men om jag tittar på dig då, ditt liv. Du beskriver en kvinna som ser tillbaka på sitt liv. Och då tänker jag lite grann, är det så att blir det en ännu större längtan tillbaka till Grekland när man blir äldre som du är nu? Längtan blir större, men samtidigt är också insikten om att i det stora hela är omöjligt att återvända. Och vad händer i dig då? Då blir det en ny roman. Ja, dessvärre så har jag funnit det där lösningen på mina problem. Jag vet inte, men jag... Är det en sorg i det på något sätt? Att jo, det, men det är ju det. Ni talade tidigare om Nobelpristagarna. En av dem skrev det här underbara boken om att hitta hem. Det var det här... Mr. Haas House, eller vad han heter. Naipaul. Han skrev den här underbara lilla boken om att hitta hem. Och att hitta hem blev det ju plötsligt en liten dal någonstans i England. Och han är inte från England. Och det här kan ju också, det här upplever jag också. Därför att när jag drömmer om att ta mig tillbaka någonstans. Dra mig tillbaka. Liksom vända världen ryggen, om man säger så. Vad drömmer jag om? Grekland? Nej. Gotland. Ja. Är det Gotland? Ja. Där har du hittat någonting som är hem. Jag tänker att här kan jag leva tills jag dör. Umgås med dessa människor här, går ner till den här stranden. Fast det finns ju vissa likheter med Grekland tycker jag när jag är på. Ja, och det är en del av det är något som din själ känner igen dig. Ja. Mm. Men längtan besynnerligt nog blir aldrig svagare, utan det blir starkare. Men också det andra växer. Och det andra är vetskapen om att det är just bara en längtan. Ja, precis. Ja. Det går inte att komma tillbaka. Nej. Alltså, känner du dig ensam i den här känslan? Är det en ensamhet? Ja, det är en ensamhet naturligtvis. Och den ensamheten märker ju ens liv så småningom om man inte är... försiktig och lite social av sig och lite energisk, och dessvärre så är inte jag det. Men hade du levt i Grekland hade du suttit på Platian med de andra gubbarna och druckit Precis. Ja, precis. Det hade varit mycket, mycket lättare, mycket enklare. Men jag märkte också att nu när jag började vara lite längre tider på Gotland, där i det lilla samhället, att folk börjar så att säga vänja sig vid att man finns där. Mm. Det blir lättare att prata. Som alla goda ting, alltså, det tar tid. Mm. Det tar tid helt enkelt. Ibland ett helt liv. Ja. Ja, det är en lärorik bok, för att när Grekland har varit så i fokus nu, inte minst de senaste åren, så är det bra att känna till den här väldigt såriga historien som du berättar så väl i den här boken. Tack så mycket för att du kom hit. Nu ska jag däremot tala. Har du hund? Nej. Har du tänkt skaffa det? Nej. Men det är många som funderar över det. Ja, men det är bra. En hund kan man behöva i många olika lägen. Däremot så, du frågade om blivande Nobelpristagare. Ja, har du något tips? Jag har ett tips om vem som borde få det. Mm. Inte om vem som kommer att få det. Vem? Jag tror att det är dags att välja en av de största författargärningar vi har här i Norden. Nämligen Susanne Bröjer. Hon är rolig, hon är extremt intelligent. Utan henne är den moderna skandinaviska feminismen omöjlig att tänka sig. Det är ett bra tips tycker jag. Hon har betytt mycket för mig också. Ja. Tack Theodor för att du kom hit. Nu ska jag faktiskt gå över till någonting som handlar om det som väldigt många människor vill ha eller redan har. Nämligen de här hundarna. Och där ser vi ett helt gäng vovar som sitter. Alldeles strax ska ni få reda på vad är en bra sällskapshund?